Hej på er och så välkomna tillbaka till min kanal. Alltså gud, det var så länge sedan jag satt här så att jag minns knappt vad man ska säga. Jag tänkte mig bra så här. Jag sitter i vårt lilla vardagsrum och har precis ätit min frukost, kollat lite på Nyhetsmorgon och har tagit en superlugn och skön morgon. Jag har verkligen sett fram emot att kolla mig igång med YouTube igen. Så nu känner jag att nu gör jag det här. Idag ska ni få följa med mig på men lite vad jag gör typ. Det är en väldigt lugn lördag. Vi har planer ikväll på att vi ska åka iväg och fira Viktors småbröder. Ställa lite runt om här i huset. Och sen så får vi se vad jag hittar på. Men jag tänker att ni får följa med på det. Och superkul att ha er här. Viktigt att poängtera är att vi äter olika varje dag. Och de här videorna är till för mer att liksom påminna er om att ni inte är ensam när ni sitter och käkar. Vi säger att det går att ha ett väldigt neutralt relation till mat. Ni är verkligen bäst, varenda en av er. Nu hoppar vi in i dagen. Alltså vädret ute idag är helt otroligt. Det är så fint väder ute. Nu ska jag visa här. Kolla. Alltså det är så fint. Så att jag har städat lite nu och tänkte att jag ska gå ut och ta en liten promenad i det fina vädret. Men innan det så ska jag bara ta lite frukt och nötter. Jag äter typ alltid lite frukt eller nötter eller någon bar eller någonting på förmiddagen. Bara för att liksom hålla min energinivå jämn så jag tänkte bara crasha. Så att nu så ska jag fixa det och sen så får ni följa med på en liten promenad. Och sen, det som är så viktigt att komma ihåg är att alla mina dagar ser så extremt olika ut. Idag kommer det se lite annorlunda ut säkert för att vi åker iväg på kalas direkt efter vi lagat lunchen. Är någonting jag alltid noggrann med så att liksom hur till att finnas där på min kropp, stötta upp, se till att jag har energi, så jag känner mig glad och fri och bra. Och nu ska jag gå ut i det fina vädret, alltså promenader på landet, svårslaget. Vad är det för dag? Förstås är ni sommar här. Man kommer plantera och fixa och... Oh. Alltså det här vädret, det är helt otroligt. Alltså jag blir så lycklig i hela min kropp av det här. Men hur som helst, nu så är det extremt soligt så att jag får gärna ställa så här. Alltså jag är så peppad på våren. Ja, förra i höstas så satte jag lökar i vår trädgård. Som nu i vår kommer blomstra upp. Och blir alltså säkert så himla fina. Det ska bli så spännande att se. Det är små överraskningar nu. Inför våren och sommaren. Och alltså jag är så taggad. Nu så tänker jag att jag ska koppla i mina hörlurar. Lyssna på någon skön podd. Och bara njuta av hur alltså, härligt livet är. Vad är det för väder? Alltså... Hej queer. Då är jag hemma igen och ska fixa lite lunch. Och jag bara tänkte göra potatisklyftor i ugn med lövbiff som jag tänkte steka i honung, soja och typ smör. Kanske lite vitlök. Och sen göra någon kolsallad till. Jag har lite sånt. Så jag tänkte att jag kan ha med i lite sweet chili, någon turkisk yoghurt och mayo eventuellt. Så ni får se hur det blir. Nu ska vi se hur det smakar då. Det var så gott. Den här är så enkel, det är bara, men jag kan ta lite mer sriracha på. Så, nu ska jag äta upp det här och sen så ska jag, kommer vi åka till kalaset ganska direkt efter. Och där kommer vi spendera typ hela kvällen. Så att då kommer jag mest filma och sen så kommer vi höras imorgon igen. Men jag bara tänkte säga det att anledningen till att jag filmar de här videorna och filmar när jag äter eller vad jag äter. Det är mest för att ni ska kunna få lite inspiration till vad ni kan laga som är enkelt och går snabbt. Eller att ni bara
Fina att när ni käkar, om ni vill ha någon att käka med, I'm here for it. Om ni vill. För hur jag äter är inte på något sätt hur jag vill äta. För det hade varit helt orimligt att en dag, hur en dag av min liv skulle liksom representera hur jag äter på en dag. För jag äter verkligen olika varje dag. Men med det sagt, ta allt ni läser på Instagram, när ni ser folk lägga ut både it in a days, eller när ni ser folk ge kostråd eller tips eller vad som helst, ta allt med en nypa salt. Alltså ta allt med en nypa salt och gör det ni mår bäst av liksom i längden. För ingenting är så farligt som att vara taskig mot sig själv. Så, med det sagt, nu ska jag äta, njuta, så ses vi sen. Alltså det är som vår känsla ute. Nu ska jag hoppa in i bilen, Viktor är fortfarande sjuk. Så tyvärr blir det inget kalas för honom. Han kanske kommer sen. För är det tårta och god mat det bjuds på, så är jag inte den första som bangar. Ska jag fokusera på att köra och jag kommer att filma det jag kan. Så ses vi sen. Allt för idag. Nu ska jag bara ta lite frukt, vindruvor, päron, kolla på tv och sen kommer vi gå och lägga oss. God morgon på er. Nu är klockan 8:45 och jag ska göra lite scones till frukost. Viktor sover, därför får jag viska lite eftersom han har varit sjuk. Nu ska vi göra scones. Till scones så behöver man bara mjölk, bakpulver och smör och salt. Alltså salt är så viktigt för sconesen, så viktigt. Nu sitter jag
i bilen igen och är på väg hem redan. Det fick gå lite fort in i butiken för att vi fick för oss att vi ska åka och slå lite på ranchen, vilket är skitkul. Så jag ska bara hem nu. Det blir kycklingkebab i tacobröd istället för att det går mycket fortare. Så jag ska svänga ihop det. Ikväll blir det nog spaghetti köttfärssås för matlådor i veckan. Man måste vara lite såhär bam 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 för att den här veckan är det ganska mycket. Jag har ganska mycket coachningar på kvällarna. Sen så ska jag på en föreläsning och sen så ska jag, sen så är det alla hjärtans dag. Och jag känner januari, när januari började då var jag såhär, okej, jag ska boka upp. Då hade jag så mycket idéer och jag bara känner att det blir så överväldigande. Jag blir nästan stressad av att tänka på mig själv. Och då ser jag ingenting istället. Då blir jag så här, om jag får fan mig för mycket så eller då liksom orkar jag inte göra någonting av det typ. Så att jag jobbar just nu på att inte boka upp för mycket utan att faktiskt kunna säga nej och kunna säga att det här hinner inte jag, det här kan inte jag. Och det är så kul för att vissa veckor är så här, man känner sig som de mest oplanerade människan. Man liksom har inga planer, man vill ha planer men man har inga planer. Och sen när man väl har planer, då känner man att det är mycket. Så att det är väl livets vackra balans. Nu är jag snart hemma i tutan och ska laga lite mat. Troligen så kanske jag inte hinner dra upp filmen, men jag filmar så mycket jag kan. Och sen får ni se det slutgiltiga, mysiga lunchresultatet. Och att ni får följa med och se lite av mina fina svingar är väl otroligt på golfranchen. Jag är så taggad inför sommaren och komma igång med golfen. Är det någon av er som är sugna på att säga, okej, jag vill hitta en ny hobby, jag vill testa en ny sport. Golf är så himla roligt. Det är verkligen en så kul sport. Det är socialt, det är massa god fika. Men restaurangerna är typ alltid jättebra. Det är skitsvårt i början, men jag är absolut inte bra. Jag är så dålig på golf. Men det gör ingenting. Alltså det gör ingenting. Vad gör det? Alltså alla är dåliga när man börjar med någonting nytt. Så hur som helst i alla fall, nu ska jag hem, laga mat. Och sen så ni får se det slutgiltiga produkten. Slutgiltiga produkten. Nu är jag snart hemma, jag ser min avfart här framme. Så nu ska jag hem, laga mat, nu har jag pratat massor, jag har massor energi. Jag har köpt svingott fika, jag har inte bakat någonting. Jag köpte lite bullar, vinerbröd, jag köpte bullar, vinerbröd och vaniljmunk. Och så ska vi väl brygga lite kaffe också. Ja, puss! Som ni såg så käkade vi precis lunch och vi satt inne vid tvn, så därför filmade jag inte så mycket, men den var alltså verkligen 10 av 10. Den där nya röran jag börjat med turkisk yoghurt, chili mayo, vitkål och morot är helt otroligt god. Den är verkligen så god. Har jag lite mayo också om man gillar mayo. Nu blir det kaffe, sen så ska vi åka till golfbanan. There's a bluebird that lives in my front yard. He comes and he goes, but he's never very far away. I wonder if he's noticed me, watching his movements from the porch. And now that renovation's over, I hope he is not disturbed. Nu är jag hemma igen och vi har tänt brasorna här inne i vardagsrummet och brasan här. Och nu ska jag bara skära lite äppelbitar och sätta mig och klippa. Here we have the apple. Nu ska jag börja klippa den här videon. Jag har tagit upp mitt äpple och sen ska jag laga spaghetti köttfärssås. Så vi ses sen.
I can watch the sun rise over the mountains from this bed every morning. As I lay beside you, oh, what a blessing. Oh, it's so good to be home. Den var riktigt god. Nu ska jag äta och sen bara ta en lugn kväll. Ja. Sådär då. Det var de här två dagarna, lördag och söndag för mig. Nu är klockan 8 och vi har precis käkat på middag. Vi ska sätta oss här framför brasan och tvn och typ kolla på något tv-program eller någon film eller någon dokumentär eller någonting. Bara ta det lugnt och käka något gott till. Det blir säkert semlan eller kakorna från igår. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Sätt supergärna en tumme upp om ni tycker om den eller prenumerera eller skriv vad ni vill ha för typer av videos, så ser jag fram emot att spela in fler. Ni är bäst om ni klarar vad ni vill.